För att komma till rätta med hushållens växande skulder har politiker och experter under lång tid diskuterat ett eventuellt amorteringskrav. Så var fallet även på onsdagen när politiker och bransch diskuterade frågan på ett frukostseminarium i riksdagshuset. Alltså, vi ser ju som ett behov av att införa åtgärder mot hushållens skuldsättning här och nu. Och då har vi bedömt att amorteringskravet är det bästa alternativet. Sen ska vi inte tro att amorteringskravet löser alla de problem vi har när det gäller hushållens skuldsättning och bostadsmarknaden. Så det krävs fler åtgärder. Vad vi som statlig myndighet måste ansvara för också är att den svenska ekonomin inte drabbas allvarligt av en kris. Så även om du kan betala dina lån när räntorna stiger framöver, så kan det vara så att när du tvingas betala mer på dina räntor så kommer du konsumera mycket mindre och då kommer vi få en mycket djupare lågkonjunktur i Sverige. Och det måste vi ta höjd för. Även om Finansinspektionen vid flera tillfällen fått ta tillbaka förslaget om amorteringskrav, tror de fortfarande starkt på att det är en bra lösning på hushållens skulder. Och det ligger nu ute på en andra remissrunda. På senare tid har även debatten om hur kravet skulle kunna påverka en eventuell bostadsbubbla blossat upp. För det första så ska man vara försiktig med att använda ordet bubbla. Priserna är väldigt höga i Sverige, men det finns en del fundamentala faktorer som förklarar det. För det andra så ska man inte försöka spräcka bubblor heller, för det kan leda till stora problem. Så därför måste man gå fram försiktigt. Och det är just därför där som vi tycker att amorteringskravet är ganska välavvägt. Och vi ser inte att det skulle skapa några stora effekter på bostadsmarknaden. De flesta politiska partier är överens om att ett amorteringskrav är rätt väg att gå. Men trots det har flera branschorganisationer reagerat. En av dem är organisationen Bostadsrätterna. Och nytagna låntagare är ju 93% som amorterar. Och vi har ju en amorteringskultur idag. Bankerna upprättar ju individuella amorteringsplaner. Så att jag skulle vilja säga att man har en ganska bra amorteringskultur idag. Ulrika Blomqvist är en av dem som menar att amorteringskrav skulle bidra till att höja trösklarna för de som står utanför bostadsmarknaden ännu mer. Därför menar bland annat Bostadsrätterna att det som behövs är att bygga fler bostäder, framförallt hyresrätter. Men med ett ökat amorteringskrav och om man dessutom börjar titta på att ta bort ränteavdragen, då blir det ju gränsfall till att man klarar det. Dessutom så finns det ju knappt att få tag i hyresrätter idag. Det är ju jättelång kö. Och man måste ju bo någonstans. Vi tycker att det är viktigt att man producerar bostäder. Det behövs både hyresrätter, det behövs bostadsrätter, det behövs egna hem. Därför att man måste ha möjlighet att få välja vad det är för typ av boende man vill ha. Alla vill inte bo i hyresrätt, alla vill inte bo i bostadsrätt heller.